Hej, jag står här med Vilhelmina Minerals VD Peter Hjort. Vilhelmina Mineral som inom kort ska noteras på NGM Nordic MTF enligt planerna med första handelsdag den 29 november. Och teckningsperioden den pågår just nu faktiskt och sträcker sig fram till den 26 oktober. Om jag vet rätt. Helt rätt. Kan du säga någonting först om vad er verksamhet går ut på? Vilhelmina Mineral identifierar, förvärvar och utvecklar intressanta nordiska koppar zinkprojekt med syfte att igångsätta minst en gruva de närmaste åren. Okej. Vad ska ni använda de här emissionslikviden till? Pengarna behöver bland annat till att öka kännedomen om de här befintliga projekten i form av bland annat borrning. Vi kommer också använda pengar för att flytta fram positionerna när det gäller våra tillstånd. Vi behöver både bearbetningskoncession och miljötillstånd i Sverige och i Norge. Just det. När räknar ni med tid att kunna driftsätta första gruvan? Det är grovt räknat tidigast inom 5 år, senast inom 10 år. Så att det är ganska långa processer, men någonstans i den tidsperioden. Du var inne på det med tillstånd som behövs. Hur ser läget ut där? Vi tycker att det ser bra ut. Det är våra tre huvudprojekt i tre tidigare gruvor som varit i drift tidigare på 70-, 80-, 90-talet. Så vi känner till väldigt mycket om hur man drev gruvorna på den tiden och hur man borde kunna göra nu. Och nu har vi också mer modern teknik som gör att vi borde kunna göra på ett ännu bättre miljömässigt sätt. Hur mycket kapital räknar ni med att ni kommer att behöva innan driftsättningen? Första nuvarande året är det kanske runt 1 till 1,5 miljoner i månaden. När vi gör en så kallad bankable feasibility-studie innan gruvstart så kommer kapitalbehovet gå upp lite grann. En sån kostar ett par tiotals miljoner. Vad innebär en sån studie kan du säga Den väldigt innebär snabbt? att man gör tillgången möjlig för bankfinansiering så att vi kanske kan låna minst hälften av kapitalet för att bygga gruvan. Vad jag förstår så har det varit gruvverksamhet på de här platserna som ni tittar på tidigare. Ja. Vad har hänt som har gjort att det inte är det nu? Både i Sverige och Norge drevs gruvorna på 70- och 80-talet, i Norge även på 90-talet. Då var priserna på en viss nivå, gick ner och blev olönsamt helt enkelt. Med nuvarande priser så bedömer vi att alla gruvprojekten här kan vara lönsamma och sätta i drift på nytt. Hur känsligt är just prisförändringarna och sådär för er verksamhet? Ja, det är klart. Alltså på lång sikt måste man tro på en viss nivå, men vi är långt över den break-even nivå vi behöver för att kunna operera. Men med våran tro är att priserna kommer ligga kvar eller öka från nuvarande nivåer. Då ser det väldigt bra ut. Hur pass säkra är ni vad som finns nere i marken på de platser där ni? De tidigare ägarna, det är inga små aktörer, bland annat Boliden, deras Stekenjokk och på norska sidan var också stora aktörer. De har lagt ner väldigt mycket tid och pengar på att förstå de här mineraliseringen, borrat väldigt mycket. Bara i Stekenjokk är det ungefär 100 000 borrmeter borrkärnor, så att vi vet ganska väl hur mineraliseringen ser ut där nere. Så ni känner ingen osäkerhet just på den Man ska kanten i alltid första vara, man ska alltid vara ödmjuk, men vi känner oss ganska komfortabla när det gäller mineraliseringen. Vilka är, som du ser då, de största osäkerhetsfaktorerna Största osäkerhetsfaktorerna för oss och alla andra gruvbolag i nuläget och senaste åren har varit tillståndsfrågan. Hur och när och kommer man kan få alla nödvändiga tillstånd? Och vi hoppas och tror att vi har ett bra case och kan förklara för relevanta myndigheter och andra sakägare att vi kan driva gruvorna på ett förståndigt och bra sätt. När kan man vänta sig de här tillståndsgivningarna och sådär? Hur ser De olika tillstånden då i Sverige och Norge beredd med vi kommer ticka in löpande under de närmaste åren. Vi har till exempel under hösten en väldigt viktig avgörande eller bearbetningskoncessionen i Sverige och på motsvarande sätt i Norge nästa år räknar med att få så kallad reguleringsplan på plats. Så det är två viktiga steg på väg mot gruvstart. Kan du säga någonting om vad du tror om, vi var inne på det med prisutvecklingen och sådär. Vad gäller de viktigaste metaller och sådär? Hur Jo, ser alltså ni vi på? håller på med koppar och zink och det är två av de viktigaste. Det är världens tredje och fjärde mest efterfrågade metaller och de är väldigt viktiga för den här omställningsekonomin från fossilbränsledrivet till eldrivet och elektrifieringen till exempel. Elbilar innehåller 4 gånger så mycket koppar som en vanlig bil.
och så vidare. Så att både koppar och zink kommer vara otroligt viktiga. Zink är väldigt viktigt i moderna batterier och så vidare. Så hela den här omställningsekonomin driver på efterfrågan. Att det finns underläggande långsiktig efterfrågan. Det finns en fundamental långsiktig efterfrågan på koppar och zink som vi tror kommer vara väldigt, väldigt stark. Okej. Till sist då, den här emissionen. Hur känns förutsättningarna för att göra den nu? När du har, någon vecka sedan så har ju börsen varit väldigt svajig. Alltså de som tittar på och investerar i Vilhelmina Mineral tror och hoppas vi är sådana investerare som ser långsiktig potential i koppar och zink. Mm. Som ser att vårt bolag har starka huvudägare, bra styrelse och ledning som vet hur man kan ta de här projekten till gruvstart. De kortsiktiga börsrörelserna och fluktuationerna när det gäller metallpriser är inte lika viktiga, utan vad som händer på 3-5 års sikt som är det viktiga, det är det vi tror och hoppas, och därför hoppas vi på ett bra utfall i emissionen. Mm. Okay. Hur kan du säga någonting mer om emissionen, hur den ser ut rent praktiskt? Det är en emission på 23 miljoner kronor som räcker det närmaste året och som är garanterat till 80% av ett garantikonsortium. Mm. Täckningsperioden som du sa inledningsvis är till och med på fredag den 26 oktober. Mm. Då tackar jag så mycket för det. Tackar. Kul att du kom hit. Trevligt. Tackar.